Inga egna initiativ med andra ord. Tyvärr. Nej, du skit i det där. Kasta den där Kasta bara. han bara. Det är jättesvårt att hålla dem annars. Men Elinor kan gott få hålla. Du, det är en lång. Han har kört långt ärvarv. Den kom från Bollnäs. Det här betyder ju längden inte så mycket. Tror du, ja. Det blir många snart på en gång. Bra. Tre. Ja, nu då ska den ta från två håll. Jag tror. Jag håller. Du är lite tamare. Matte kommer att ställa sig här. Ja. Vi ska inte störa honom med att du finns. Han ska plåga Elinor nu. Så slår du ordentligt i backen. Nu gick jackan, eller? Va? Det lät som någonting gick sönder. Men... Det där knappt ganska tillbaka till dem. Det där är fusk alltså. Ja. Titta vad jag har. Hur är det alltså? Var du Kan den inte som du var alla sist få den uttagen i alla klasslag? Har ingen Ni kan få Elinor. Oj! Jag tänker inte släppa den här nu. Kom hon tillbaka någon tid? Jag ska sätta på tre i alla fall. Bara för att hon ramlar. Va? Det är roligt att se folk som ger Vilka allt. glädje. Trea för att hon ramlar. Vilken otur att brorsan den där inte kom med, hör du. Hur rolig du är. Ellen, kopplet. Kopplet. Ja, lugn. Jag ska andas. Okej. Vadå Inte för? börja. Du filmar allt hoppas jag. Ja, absolut. YouTube nästa. Jag håller med handbandet. Men jag bjuder ut. Bjuder ut? Vänta tills dess. Bjuder ut? Ja, men något kul ska jag ha. Är du på restaurang eller? Ja. Får vi följa med? Kan du vrida lite grann så vi ser greppet? Ja. Men det är klart som hon håller. så jag Du också kan håller. hämta den i halsmandlarna. Hunden väger faktiskt. För att han tuggar inte om hon inte stryper honom så att säga. Hon håller på att kväver hundstacken. Jag inte hålla er stilla. Det ser bara. Hallå. Ja. Drar gör han. Ställer in den och kopplar. Vi Ja, börjar det med gör det. Alltså problemet är att Elmo trycker ner den i käften på att han tvungen att tugga. Jag vet inte hur, för när